Vill någon som vet vad alla laddare till mobiltelefonen tar vägen? Här hittar jag... Här hittar jag en laddare till iPhone. Jag har min laddare på rummet. Nej? Jag har min laddare på rummet. Ja. Jag vet inte vad det var. Det ska finnas en vit Samsung-laddare, en svart Samsung-laddare. Och mammas Ericsson-laddare. Vilken är det här då? Det är till en lite Samsung tror jag. Men vad är själva laddaren? Laddaren då? Ja.